Nu när det är 60 år sedan Hjalmar Gullbergs bortgång så vill jag gärna berätta lite om honom. Och hans barndomsstad är ju Malmö. Han föddes som barn utom äktenskapet. Hans far, Robert Brand, var en framgångsrik affärsman och hans mor var brandsekreterare. Och detta var ju en social katastrof på den tiden som det gällde att dölja. Därför då gjorde föräldrarna så, de var ju ogifta, att de lämnade bort honom till en arbetarfamilj i södra förstaden. Det hade kunnat bli så att han hade lämnats bort till något som på den tiden kallades för änglamakerska. Alltså kvinnor som tog emot oönskade barn och vanvårdade dem så att de dog. Och just i Malmö blev detta en mycket stor sak genom att kyrkoherde Hagbard Isberg i Karoli ingrep mot detta och lyckades genomföra en lagstiftning som gjorde det omöjligt för änglamakornas verksamhet. Men Hjalmar Gullberg kom inte till någon änglamakerska, utan han kom till familjen Gullberg som redan hade en fosterflicka. Och fostermodern Elsa Gullberg var en mycket energisk och intelligent kvinna och hon förstod med en gång att detta var ett unikt begåvat barn. Hon såg till att han fick gå i stadens bästa skola, i latinskolan. Han fick lära sig spela fiol, han fick stadens bästa lärare, han fick litterär och konstnärlig inspiration, han började tonsätta. Och hans väg gick vidare till Lunds universitet där han började studera litteraturhistoria. I Lund fanns på den tiden en krets unga intellektuella och litterärt begåvade studenter. En av dem var Franske Bengtsson och Hjalmar Gullberg slöt sig till dem. Men han publicerade inte med en gång någonting som var av litterärt värde utan han dröjde tills han var färdig. Men vi ska gå tillbaka ett stycke. Vi ska se hur han skildrade sin födelse. Det finns en mycket gripande dikt om detta. Från vilket paradis är stämman lånad som tränger in i rummet där jag bor? Så sjöng du när jag föddes i din månad för en förtvivlad kvinna som blev mor. En majnatt hände det som ingen visste. Vår stora hemlighet kom ingen åt. Den som försökte spåra oss tog miste. I toner dränkte du min första gråt. Denna dikten beskriver ju Hjalmar Gullbergs födelse på Malmö allmänna sjukhus. Men det säger något också om hans självbild. Han är näktergalen, den ensamma fågeln som sjunger utan att bli sedd. I diktens fortsättning beskriver han hur koltrastarna tar över. Och koltrastarna, det är ju de som hörs allra mest, i synnerhet i Malmö. Men Hjalmar Gullberg är den dolde diktaren, näktergalen som sjunger utan att bli sedd. Hur gick det då med förhållandet till de biologiska föräldrarna, Robert Brand och hans hustru? För de gifte sig nämligen. Ja, det är ett mycket märkligt förhållande. Då och då så kom det här välsituerade ensamma paret på besök i det lilla arbetarhemmet på Södra Förstadsgatan. Två rum och kök som det var på den tiden. Och pojken visste aldrig eller fick aldrig veta vilka är de här rika människorna. Ibland gick Elsa och hälsade på dem i deras storslagna hem vid Gustavs torg.
och pojken visste inte varför de gick dit, men han kände på sig. För han var, som man säger, ett barnporträtt av husets värld. Det finns en mycket gripande dikt om detta som han aldrig lät publicera, men som vi ska lyssna till nu. För att jag inte var som andra, för att mitt hem var inte här, kunde jag i min kvällsbön klandra den Gud som haver barnen kär. Jag visste vad man inte visste. Jag visste förrän jag blev stor att jag om pappas säd gått miste och mamma aldrig varit mor. Någonting drog mig ut i kvällen, lust efter vad och flykt från vad, hemlängtan till förbjudna ställen, det andras fönster i en stad. I gatljus utan rullgardiner såg jag hur det förströdde sig och greps av hat mot det som skiner och hat mot dem som födde mig. Jag smög mig upp i deras trappa, ett barnporträtt av husets värld. Så rusade jag hem till pappa, men teg om blodets tiggarfärd. Än skyr jag hos mig anletsdragen, för att jag inte deras fått som gav mig från den första dagen en kärlek som är utan mått. Det var alltså så som Hjalmar Gullberg skriver här, att han var ett barnporträtt av husets värld. Han var så oerhört lik sin biologiske far Robert Brand. Det finns emellertid en period i hans liv som kommer få mycket stor betydelse och som ligger före åren i Lund. Och det är hans värnpliktstjänst vid studentkompaniet på Kungliga Hallands regemente I16. Och där fick han vänner för livet, också intellektuella vänner. Upplevelserna under värnplikten vid I16 kommer att bli frigörande för honom och egentligen också prägla hans inställning till vad dikten är. Alltså dikt är inte bara för Hjalmar Gullberg, inte främst att manifestera sig själv eller att uttrycka sig själv, utan det är att lyda order. Det finns en mycket tydlig dikt om detta, den heter Kallelsen. Jag svänger de klockor du hör i din själ, så lämnar ditt hus, gör avskedet kort. Jag tar över dig för all framtid befäl, jag kallar dig bort. Din plats är långt efter det första som går i fanornas närhet där sikten är fri. En menig i ledet, ett nummer, en grå soldat ska du bli. Jag ringer i klockorna höst och vår och sommar och vinter i alla distrikt. Jag väntar att den min kallelse når ska göra sin plikt. Jag kallar mitt folk, jag fordrar min rätt. Jag mobiliserar en namnlös armé att försvara det land som ingen har sett och ingen ska se. Vad är det han tänker på? Det land som ingen har sett och ingen kan se. Det finns hos honom ett starkt kristet stråk, men naturligtvis också ett starkt intellektuellt och litterärt stråk. Det är alltså det icke-materiella, det andliga i tillvaron som man ser sig kallad att kämpa för. Ett land som ingen har sett och ingen kan se. Ska vi gå tillbaka till åren i Lund och de här litterära bekantskaperna han fick där. De gav honom också ett annat drag,
nämligen spexet. Alltså det respektlösa användandet av litterära former och litterära uttryck. Det finns något spexigt över hela hans diktning. Kanske inte hela, men ofta skiner det igenom det där alldeles oväntade rimmet. Ordet som aldrig någonsin tidigare har använts i lyrik. Det tillhör det spexiga hos Hjalmar Gullberg. Och det är det som gör hans diktning spännande. Och det bidrog till att han kunde tala rakt in i sin samtid. Sven Stolpe har sagt om honom att av dåtidens unga diktare var han den som nådde längst. Och jag skulle vilja tillägga att han är också den som har nått längst om man ser till tiden för hans verkan. Det fanns många stora diktare i samtiden, men han talar ännu. Sin allra största verkan har Hjalmar Gullberg fått genom diktsviten Förklädd Gud. Jag ville säga något om den här. Den är ju tillkommen 1933, året för Hitlers maktövertagande. Och den fick 1942 sin slutliga form genom Lars-Erik Larssons tonsättning. Båda var då på Sveriges Radio. Hjalmar Gullberg som chef för Radioteatern och Lars-Erik Larsson som tonsättare. Verket i sin helhet är faktiskt ett folkbildningsprojekt. Det är alltså upplagt så att det ska kunna framföras även av amatörer och alltså bli spritt över hela landet. Och så fungerar det också. Man kanske undrar varför Förklädd Gud använder ett motiv ifrån den grekiska antiken, nämligen guden Apollon. Och bakgrunden till detta finns i det starka intresset för religionshistoria i mellankrigstiden. Det var så att efter första världskrigets slut så hade ju den västliga civilisationen totalt förött sin egen moraliska grund. Och man började ana att det fanns något värdefullt i andra kulturer och i andra tider. Nathan Söderblom, som var tidens stora andliga ledare, åtminstone i Sverige, men även internationellt, han var just religionshistoriker. En annan stor religionshistoriker i tiden var Wilhelm Schmidt, österrikare. Och hans forskningar kring de allra mest primitiva folken ledde fram till insikten att grundstrukturen, grundskiktet i mänsklig religiositet är medvetandet om att det finns en skapare som man inte längre har kontakt med. Och så såg också religionshistorikerna i sitt material från olika tider, olika perioder av vad man då kallade primitiv religion. De såg att det fanns ett mönster. De såg att det fanns försoning. De såg att det fanns försoningslidande, ställföreträdande lidande. Allt detta ligger bakom Förklädd Gud. Och han är verkligen förklädd. Det är inte bara det att Apollon är förklädd till herde, utan det är också det att Apollon är en förklädd Jesus Kristus. Gullberg har klätt ut Jesus i den grekiska gudens dräkt, skulle man kunna säga. I sig själva var de grekiska gudarna både grymma, omoraliska och absurda. Det kan ingalunda sägas om den Apollon som trädde fram i Förklädd Gud. Verket börjar ju med orden, vem är den gode herden? Och det är just ord om Jesus. Men varför inte säga det rakt ut? Man ska också veta att samtiden var djupt sekulariserad. Den som talade om Jesus kunde bara räkna med att nå
till en liten del av folket. Men på detta sättet kunde man i en gåta eller ett skiffer tala till många. Och de som förstod och de som kände igen, de kunde lösa skiffret. Och detta är alltså någonting av bakgrunden till det verk av Gullberg som fått allra störst verkan och fortfarande har stor verkan. Men nyckeln till hela detta verket, det finns i några av slutraderna, nämligen dessa. Den regeln har ej blivit överträdd, är Gud på jorden, vandrar han förklädd. Jag nämnde att Hjalmar Gullberg vid denna tid var chef för Radioteatern. Hans assistent under denna tid var Gunnar Åhlén, sedan professor i litteraturhistoria. Och Gunnar Åhlén har berättat att Hjalmar Gullberg under denna tiden stod i kontakt med Kai Munk, den danske diktarprästen. Kai Munk var ju en stor Danmarksvän, en stor fosterlandsvän och fosterlandskämpe, och fick också spelförbud av myndigheterna under ockupationen. Det här gjorde att hans pjäser inte längre kunde framföras i Danmark. Ja, det är väldigt gripande att läsa om hur Kai Munk cyklade runt i bygderna och läste upp sina pjäser i bygdegårdarna nu när de inte längre fick framföras på teatern. Men då beslöt Hjalmar Gullberg att framföra hans pjäser i svensk radioteater, och därmed kunde de höras över hela Danmark. Detta var en risktagning. Hjalmar Gullberg visste det själv. Gunnar Åhlén har berättat hur han en gång sa att ja, vi kan framföra alla pjäserna, men inte Nils Ebbesen. Det skulle kosta honom livet. För Nils Ebbesen är nämligen Kai Munks stora danska frihetsdrama. Men de gjorde vågspelet. De framförde även Nils Ebbesen i svensk radioteater. Detta var en risktagning för Kai Munks del, som naturligtvis hade godkänt det. Men det var också en nationell risktagning. Tyskarna var mycket känsliga på vad som framfördes i svenska media och hade mycket noga kontroll. Och de hade dessutom tillgång till det verkliga påtryckningsmedlet, nämligen kolexporten. Kolet var ju på den tiden motsvarigheten till oljan. Och en nedskärning av kolexporten skulle omedelbart skapa en energikris i Sverige. Men Hjalmar Gullberg tog risken. Alla Kai Munks pjäser framfördes i svensk radioteater. Hjalmar Gullbergs beredskapsdiktning är stor dikt. Stor dikt kan inte beställas av regeringar eller av förlag, utan stor dikt växer fram i stora skeenden, under stora risktaganden. Vi kan bara tänka på Runebergs Fänrik Ståls sägner. Om vi tänker på tonsättningar kan vi tänka på Sibelius Finlandia, som är en viktig del av Finlands frigörelse och återuppståndelse. Hjalmar Gullbergs beredskapsdiktning finns framförallt i diktsamlingen Fem kornbröd och två fiskar. Och vi ska läsa... vi ska läsa en av de allra mest gripande dikterna där. Det är Död Amazon, dikten till Karin Boyes minne. Hon hade engagerat sig så intensivt i Greklands frihetskamp
och när Greklands frihet till sist gick förlorad i kampen mot den tysk-italienska invasionen tog hon sitt liv. Och Hjalmar Gullberg skriver: svärd som fäktar mot övermakten, du ska brytas och sönderslås. Starka trupper har enligt TT nått Thermopyle, Greklands lås. 40-åriga Karin Boye efterlyses från Alingsås. Mycket mörk och med stora ögon, klädd i resdräkt när hon försvann. Kanske söker hon bortom sekler dit en spårhund i vägen fann. Frihetspasset där Spartas hjältar valde döden till sista man. Ej har Nike med segerkransen krönt vid flöjtspel och harpåslag perserkungen, jordens gissel. Glömd förvittrar hans sarkofag. Hyllningskören ska evigt handla om Leonidas nederlag. För Thermopyle i vårt hjärta måste några ge livet än. Denna dag stiger ned till Hades, följd av stolta helenska män. Mycket mörk och med stora ögon, deras syster och döda vän. Vi märker här ett tema som också blir så tydligt i Förklädd Gud. Det är inte makten och våldet som segrar. Om perserkonungen säger Gullberg, glömd förvittrar hans sarkofag. Och vi känner igen detta också från Förklädd Gud. Det är alltså för de svaga. Detta var omvälvande i den tidsanda som då var. I mellankrigstiden och synnerhet 1930-talet så var det kraften, styrkan och även våldet och naturligtvis också hälsan som var en mycket stor sak. Politiskt sett var stora A-människan ett tema som drevs bland annat av det dåvarande bondeförbundet. Funktionalismen som var tidens arkitektoniska filosofi, den gick ju ut på att allting skulle vara friskt, ljust och starkt och effektivt. Men här talar Hjalmar Gullberg ett annat språk. Apollon bor bland de svaga. Hyllningskören ska evigt handla om Leonidas nederlag. Detta är en viktig sida av Hjalmar Gullbergs beredskapsdiktning. Men nu är vi snart framme vid året 1945. Och då inträffar en vändning i kulturklimatet. Hjalmar Gullberg har själv kallat det för okonstens tid. Det han kunde så suveränt att skriva bunden lyrik, det blev omodernt. Det blev omodernt att dikta om Leonidas nederlag. Det blev omodernt att tala om den Gud som vandrar på jorden förklädd. Dikten den skulle uttrycka vånda, ångest, meningslöshet. Trasighet var ett av modeorden. Och det som Hjalmar Gullberg kunde, det var alltså omodernt nu. Den centrala plats som han hade haft i svensk kulturliv, den var inte längre hans. Hans år efter 1945 innebar en plågsam
omprövning eller förändring. Och där kommer vi in på ett kapitel som vi hittills inte har talat om, nämligen Hjalmar Gullberg och kvinnorna. Av hans tidiga diktning framgår att han hade en uppslitande kärleksrelation som alltså blev bruten. Men när han var radioteaterchef i Stockholm så tog Greta Tott kontakt med honom. Och Greta Tott var vad man skulle kunna kalla en femme fatale i dåtidens skånska elit. Det var nämligen så att Greta Tots pappa hade sommarrestaurang. Han var källarmästare och hade sommarrestaurang på Böckebergs slätt. Och Greta var som 17-åring spritkassörska. Alltså man fick köpa sprit i en särskild kassa, inte den vanliga. Till Böckebergs slätts sommarrestaurang kom greve Tott på Skabersjö och blev förälskad i denna 17-åring och tog med henne till Savoy Hotel som var det flottaste hotellet i Malmö, och där bodde dessa två tillsammans några dagar. Men greve Tott hade i alla fall så mycket heder så att han gifte sig med henne, vilket ju innebar att han skilde sig, som redan det var en stor skandal. Och nu var alltså Greta grevinna Tott. Det blev hon inte så länge. Greve Tott omkom vid en flygolycka i Danmark. Och Greta Tott blev då välbeställd änka. Och hon fick också ett änkesäte. Ett herrgårdshus kan man säga i närheten av Böckeberg. Greta Tott var ju inte precis den sortens kvinna som man hade kunnat vänta sig vid Hjalmar Gullbergs sida. Men hon blev mycket bra för honom. Och framförallt visade sig detta när han gång på gång blev sjuk. Han hade en mycket svår nervsjukdom som heter myastenia gravis och som bland annat tog sig uttryck i att halsmuskulaturen förlamades. Och det här gick i skov fram och tillbaka, men varje återhämtning skedde också på en lägre nivå. Under detta skede så var Greta Tott hans mycket omtänksamma vårdarinna. Och efter hans diktamen så skrev hon också hans sista diktbok, Ögonläppar. I Förklädd Gud är ju nyckelorden, den regeln har ej blivit överträdd, är Gud på jorden, vandrar han förklädd. Hjalmar Gullberg är mycket väl förtrogen med det kristna språket och den kristna verkligheten. Hans största diktverk är bearbetningen av Romanos julhymn, ett verk ifrån den unga kyrkan som i en väldig diktcykel skildrar Kristi födelse. Det är alltså hans största verk. I verken efter 1945 finns få uttryck för detta medvetande. Var det så att den kristna tron bleknade för honom, att den försvann för honom under trycket av myastenia gravis och under trycket av den nya tiden, okonstens tid? Så mycket kan vi säga att Hjalmar Gullberg aldrig tog avstånd från sin kristna diktning.
Han visste mycket väl vad innebörden var i orden. Den regeln har ej blivit överträdd. Är Gud på jorden, vandrar han förklädd.